Och innan ni träffades så var det så att ni skulle vara tillsammans i serien. Mm. Om ni inte hade varit tillsammans i serien, hade ni fortfarande haft en relation? Eller var det liksom det som fick er att komma samman? Jag tror det är mycket det som har fått oss. I säsong 5, alla som skulle spela en relation med varandra tänker att om vi har en puss igen, vi umgås inte med varandra. För då är det så här, då blir det inte stelt. Men vi tänkte så här, ju bättre vänner vi är, liksom, desto mindre stelare kommer det vara. Ja. Sen så blev vi bara bättre och bättre. Och sen så började vi träffas och sen så blev vi ihop. Sen så pussade du mig. Men vad var det första ni berättade?